Går vi vidare och tittar på den så kallade då legaldefinitionen utav begreppet fast egendom, eftersom det är det mest centrala begreppet av alla begrepp som vi kommer att beröra här. Det blir mycket begrepp och det gäller för er att försöka hänga med på dem, och ni kan ju repetera många gånger ni vill och googla på begrepp och sådär såklart, och kolla i kursböcker. Det finns ofta också juridiska lexikon som man kan få tag på faktiskt för att hitta olika begrepp och så. Men det här blir ju en definition då, där vi definierar begreppet fast egendom, och det gör vi genom att vi också definierar begreppet fastighet och fastighetstillbehör och byggnadstillbehör. Jag ska säga också att jag är lite förkyld, om ni tycker att jag låter lite kraxigare än vanligt så är det därför. Vi har musik för det, eller på så här. Eller när man har småbarn. Ja, okej. Okay. Jag ska börja med att säga någonting jag inte har sagt hittills. Det är vilken lag är det som reglerar fastighetsrätten? Och framförallt, det finns flera lagar som man kan tänka sig tillhör fastighetsrätten, absolut. Men den mest centrala lagen, den heter jordabalk, JB. Och eftersom det rör sig om en balk så vet vi om att det är en ganska omfattande lag. Det har vi lärt oss hittills. Där man har samlat reglering från många olika smålagar, skulle man kunna tänka sig, till en större balk där allting handlar om samma sak. Vi har ju också äktenskapsbalk till exempel, och ärvdabalk och så vidare. När det kommer till det här med föräldrabalk har vi också. Sitter bara och namedroppar balkar, ingen expert på sånt. Men, nu är det jordabalk i alla fall. Där regleras begreppet fast egendom. Där har vi legaldefinitionen av begreppet fast egendom, och där har vi också resten av den mest centrala eller regleringen kring själva fastighetsrätten. I 1.1, det vill säga första kapitlet, första paragrafen JB, första kapitlet, första paragrafen jordabalk. Då är det också så här, förresten ska jag tillägga nu, att när man hänvisar till en balk så måste man inte ha med SFS-numret. Det gör ingenting om ni har det, men man måste inte ha det. I 1.1 så står det: fast egendom är jord. Fast egendom är jord. Denna är indelad i fastigheter. En fastighet avgränsas antingen horisontellt eller både horisontellt och vertikalt. Om fastighetsbildning finns särskilda bestämmelser, sämjedelning utan verkan. Vi ska titta på de olika delarna i det här lagrummet, för det innehåller väldigt mycket, det här lagrummet egentligen. Vi ska börja med den här första meningen: fast egendom är jord. Ja, vad är då fast egendom inuti lagrummet? Jo, det är ju jord. Vad är jord för någonting? Ja, det är inte liksom, vi behöver inte tänka oss jordsäckar som vi köper på en blomsteraffär och planterar blommor i. Det är nödvändigtvis inte den typen av jord, utan vi tänker på oss marken. Så tänker vi när vi tänker jord. Det kan ju också vara liksom berg då, såklart, som man har under sig. Därför betyder det att det inte måste vara löst jord. Så. Fast egendom, det är själva marken. Det är liksom huvudtanken kring vad som är fast egendom. Det måste alltså inte vara det vi tänker på till vardags med en fastighet, ett hus som är fast egendom. Utan den mest grundläggande saken som är fast egendom, det är en indelning av marken så här faktiskt. Och marken då, den är i sin tur indelad i fastigheter. Så att den här delen av jorden, den här delen av marken som jag äger till exempel här hemma, det kallas för en fastighet. Så fast egendom, det är marken. Och marken, den är indelad i fastigheter. Så därför behöver vi förstå både begreppet fast egendom. Men nu kommer vi ju då också in på det här begreppet fastighet. Och det måste vi också förstå för att förstå vad som är fast egendom. För att all mark vi har ute här är ju inte en och samma fasta egendom. Den fasta egendomen är ju uppdelad i olika fastigheter som har olika ägare till exempel. Och det är superrelevant för oss att titta på här, eftersom vi ska titta på lite det här med köp och sälj av fast egendom. Ja, och om den då är indelad så här som en ruta på marken, då talar vi om en horisontell indelning. Ni vet, horisonten, det är den här platta linjen längst bort på havet när vi tittar ut så. En horisontell indelning, den är alltså bara så här ut med marken. Där har vi ingen vertikal indelning, ingen i höjdled så på något sätt. Och så tänkte man sig länge att fast
fastigheter skulle indelas, det vill säga att fastigheter bara var en ruta på marken. Och sen kommer jag till snart också att på den här rutan på marken så kan det finnas saker som är också fast egendom. Absolut, det kommer vi till snart. Men vi börjar nu med själva marken. Då tänkte man sig först att bara den här horisontella indelningen faktiskt. Rutor på marken, där har vi. Vi kan titta på en fastighetskarta. Ska vi se om vi hittar någon bara. Jag tror inte att jag har någon. Ja, precis. Man får googla. Man kan googla på fastighetskarta. För då kan man se hur marken är indelad i olika fastigheter. Vet jag inte om jag har någon bra bild här. Men på den här bilden. Jag ska se om jag kan zooma lite. Ja, det gick inte så himla mycket bättre. Här kanske det är bättre. Det är inte jättemycket bättre det heller. Ja, vi tar den här i alla fall. Här ser ni lite vägar. Och sen så ser ni små rutor. Så här. Och det här är ju då ett vanligt villakvarter. Och de här rutorna symboliserar eller visar då fastighetsindelningen. Sen står det en massa siffror här som inte går att se för att det är lite för dålig upplösning. Här var det mycket, mycket bättre. Och här står det till och med vad om den här fastigheten, den heter Moroten 8, 9, 10. Hela det här kvarteret heter Moroten. Så att hela den här rutan, den här horisontella indelningen utav marken, den kallas Moroten. Här har vi potatisen. Det här var ju jätteroliga. Det här måste jag visa för fler. Och sen har då varje sån här fastighet här ett nummer. Och då blir det moroten 8 till exempel. Och det är då en fastighet. Det vill säga den här rutan, den är fast egendom. Och den kan ägas av någon då. Och sen så ser ni den här lite mörkare delen. Det är då det vi till vardags kallar hus. Det vill säga den byggnad som finns på fastigheten. Och det ska vi prata om snart. Så kallat fastighetstillbehör, att det också kan vara fast egendom. Men än så länge så håller vi oss till att fast egendom, det är den här rutan på marken. Det vill säga en bit utav marken. För fast egendom, det är ju jord har vi lärt oss. Jag tror att jag låter det vara så. En fastighet kan heta massa olika saker. Den måste inte heta så här roliga saker som moroten 8 och så vidare. Den kan heta mindre spännande saker, bara siffror. Ortsnamn och sen bara siffror till exempel. Eller ja, lite allt möjligt faktiskt. Men en fastighet måste i alla fall ha en fastighetsbeteckning och det var det som var där. Ja, det är den horisontella indelningen. Sen, från 2004 så började man tillåta så kallad vertikal indelning också utav marken. Eller av begreppet fast egendom. Ja, då utav marken faktiskt. Då insåg man liksom att det var en förlegad tanke att bara dela in marken i små rutor så här och säga att det här är den fasta egendomen. För att man hade ju insett, och det började de här med långt, långt tidigare, men att vi bygger höga hus. Och vi bygger under mark. Och vi behöver kunna säga att det finns fastigheter som ligger ovanpå varandra. Eller under varandra. Och därför så möjliggjorde man en så kallad tredimensionell fastighetsindelning. Och det är den här. En fastighet angränsas antingen horisontellt eller både horisontellt och vertikalt. Både horisontellt och vertikalt. Där har vi den tredimensionella fastighetsindelningen. Jag vet inte om jag har någon bra bild här. Kanske. Man får googla. Här kan vi ta en bild som jag hittar på Google här. Då har vi en fastighet i grunden. Man kan tänka sig här den här plattan på marken, här rutan på marken. Den är ju då fast egendom enligt konstens alla regler även innan 2004. Det vill säga en bit av marken, en horisontell indelning av marken. Sen har man då möjliggjort här att man kan bryta loss delar av den här fastigheten. Så att det blir liksom fastigheter på varandra. Då har vi i botten här så har vi någon form av handelsfastighet. Det kanske är lite affärslokaler och så vidare. Och då kan det nu mera eftersom vi har en tredimensionell fastighetsindelning utgöra en egen fastighet som kan köpas och säljas.
Och sen har vi bostäder här uppe. Då ser vi att då har vi fått en till fastighet här. I botten och de här, alltså marken och den här första våningsplanet med affärslokaler eller vad det nu kan tänkas vara här. Det är en fastighet, fastighet 1:1. Och sen har vi en här uppe med bostäder. Och då kallar vi den här för fastighet 1:2. Det här är då en tredimensionell fastighetsindelning. Vilket möjliggör att om man ska köpa och sälja med fastigheter så behöver man inte köpa och sälja hela det här huset, utan då kan man sälja, det vill säga fastigheten i botten här. Men ägarna till fastigheten här ovanför, de har kvar sin, de äger sin del. Och det är också så då att då blir det, det här påverkar juridiken i övrigt också kring liksom vem som har ansvar för själva byggnaden och vilka delar av byggnaden och sådär. Det kommer vi in på lite senare. Men ja, så att fastighetsindelning i den här första definitionen, det vill säga fast egendom är jord, det vill säga marken. Den stämmer till viss del, det vill säga att vi har den här horisontella indelningen med rutor på marken som är fast egendom. Men vi har lagt till då möjligheten att göra den också vertikal, både horisontell och vertikal, det vill säga tredimensionell, så att man kan ha fastigheter på varandra eller under varandra. Det kan till exempel då vara en tunnelbanestation som ligger under ett annat hus. Det kan vara en egen fastighet också. Ja, och sen ska jag titta på en sak till här. Vi ska titta lite vidare sen i de andra lektionerna här om vad som mer är fast egendom. Och det regleras i lagrummen som kommer sen, jag tror det är 2.1 och 2.2. Men vi tittar på det snart. Men jag ska ta en sak till om 1.1 först. Och det är om fastighetsbildning finns särskilda bestämmelser. Det betyder att det finns, när vi ska göra en sån här fastighet, en sån här ruta på marken till exempel kan vi säga då, en sån här horisontell indelning, får vi inte göra det själva. Jag får inte gå ut här och säga att är det någon som vill köpa den här hörnan av min fastighet, de här 15 metrarna, kvadratmetrarna så, och göra det till en egen fastighet. Det får jag inte göra, utan då finns det en fastighetsbildningslag som man måste följa för att det ska vara möjligt. Och sämjedelning är utan verkan. Ja, sämjedelning, det är om jag gör detta, det vill säga att jag går ut och bestämmer själv, nu vill jag sälja en del av min fastighet. Är det någon som vill ha de här, köpa de här 15 kvadratmeterna här nere? Det var ju väldigt lite, men vi låtsas att det var så. Och någon av er säger, ja det vill jag göra. Och så köper ni det. Det är sämjedelning. Det vill säga det är en uppdelning av marken på ett sätt som inte stöds i fastighetsbildningslag. Vi har inte följt fastighetsbildningslag. Och då är den utan verkan. Det vill säga om vi själva delar in marken utan att följa fastighetsbildningslag, så är den utan verkan. Då har den inte, då är den inget giltig indelning. Det är inte en ny fast egendom som vi har skapat där ute. Jag tror att vi pausar lite där och så går jag vidare snart med fortsättning av begreppet fast egendom genom att då definiera begreppen fastighetstillbehör och byggnadstillbehör.